inspirerat mig mest är nog min omgivning. Det är där jag får de flesta idéerna till min musik. Viktigast är nog att inte känna sig instängd, tror jag. Att kunna komma ut i naturen när jag vill. Jag tror att det är därför så många av oss väljer att leva här. Man kommer närmare sig själv på något sätt. Tänk om alla hade haft möjligheten att leva sitt liv på sitt sätt. Hur fint hade inte det varit? Att man ger plats för livet. Ditt liv.